Först vill jag tacka er för att ni har kommit hit idag. Och jag ska nu belysa ett stort problem. Problemet börjar med att vi föds i ojämställda könsroller. Att vi föds in i ett ojämställt, ett patriarkalt samhälle. Den könstillhörighet vi tilldelas vid födseln påverkar hur vi bemöts som barn, hur vi behandlas i skolan, vilken lön vi får när vi börjar jobba. Sen påverkar det hur mycket hushållsarbete vi kommer att utföra under våra liv och sedan storleken på vår pension. De patriarkala strukturerna genomsyrar våra liv. Och vi har alla varit i skolan eller på jobbet och där vet vi att det förekommer grovt sexistiska skämt. Om man inte skrattar så är man tråkig. Om man säger ifrån så är man en bitterfitta eller en bitch. Och jag som kvinna kan inte gå ut på krogen en lördagkväll utan att vara på min vakt. Och vi kvinnor kan absolut inte tro att vi kan gå hem därifrån utan sällskap av kompisarna. Vi får räkna med att bli kattkalade på stan. Att män på stranden känner att de har rättighet att glo på våra kroppar. Vi lever under ett konstant hot, kamrater. Förra året hade 70% av de kvinnorna som mördades en nära relation med sin mördare. Det är kvinnor som litat på sina mördare. Det är ingen överdrift när man säger att den farligaste platsen för en kvinna att vistas på är hemmet. Vi har ett exempel. Josefin Nilsson. Vi alla kommer säkert ihåg henne. Kvinnan som misshandlat så illa så att ryggraden gick sönder. Samtidigt så gick hennes mördare undan ut med ett alldeles för lindrigt straff. Och han är än idag en av landets mest aktade skådespelare. Josefin dog till slut av sina skador från all misshandel. Var börjar allt detta? Det börjar på BB. Det börjar när vi föds. När barnet föds som pojke så får det kläder med tuffa motiv. Det är noga att det ska vara speciella leksaker för pojkar. Och det ska vara maskulina färger och allt ska vara coolt. Pojken börjar skolan, är elak mot tjejerna i klassen. Det viftas bort med att han bara tycker om dem. Pojken blir äldre, börjar ta på tjejernas rumpor. Detta avfärdas med att pojkar är pojkar. Och tjejerna, ni ska ju ta det som en komplimang. Pojkarna tycker att ni är söta. Dessa pojkar växer upp till män med vetskapen om att det är okej att skada och bruka våld mot dem man tycker om. Och att kvinnokroppar är till för dem att tafsa på. Och att det inte spelar någon roll vad kvinnorna säger. Vårt samhälle är långt ifrån jämställt. Vårt samhälle är patriarkalt. Men situationen kan förbättras. Och det börjar med oss, kamrater. Vi är inte tysta. Ta mig som ett exempel. Jag är egentligen rätt blyg, men ändå står jag här och pratar. För om inte jag gör det, om jag backar, om jag håller tyst, vem ska då föra min talan? Vi marxistiska feminister... Tack. Vi marxistiska feminister vet att det enda patriarkatet vill är att vi ska vara tysta. För kapitalet profiterar på människors osäkerhet. Framförallt profiterar kapitalet på människors behov av tillhörighet och identitet. För att våra könsroller tillåter att män i relation till kvinnor i samma klass per automatik tilldelas ett högre värde, mer respekt, auktoritet och status. Kapitalismen splittrar arbetarklassen med alla tillgängliga medel för att kapitalismen tjänar på antifeminism och rasism. Den tjänar på att göra människor till varor. Vi har media som profiterar på en våldsam och sexistisk syn på manlighet. Och Hollywood som profiterar på en undergiven, sexualiserad och destruktiv syn på kvinnlighet. Vi kräver förändring. Vi måste stoppa porrindustrin från att fortsätta göra kvinnors underordning till sexuell njutning. Helt ärligt så ska den krossas totalt. Fri abort är en mänsklig rättighet. Det ska vara så överallt. Klasskamp är kvinnokamp. Utan kvinnokamp ingen klasskamp. Den marxistiska feminismen är det enda sortens feminism som kan lova kvinnors frigörelse.
För att jämställdhet kan aldrig uppnås inom ett system som profiterar på kvinnors underordning. För att jämställdhet aldrig någonsin kan uppnås under kapitalismen. Och därför ska kapitalismen krossas. Och det är därför vi är här idag. Röd front, kamrater!